to make you feel my love. Det där var den engelska sångerskan Adele med en ny version av Bob Dylans låt Make You Feel My Love. I höst ska jag börja i skolan. Och så har jag en syster som heter Zoe. Jo, och sen så har jag en bror som heter Renny. Och en pappa och mamma såklart. Och Renny, han är 16. Och Zoe, hon är 9. Och mamma, hon är 45 och pappa är 38. Jo, och jag är 6. Min familj och jag har varit med om mycket. Och jag kanske aldrig får möjlighet att så här offentligt tacka dem. Så jag hoppas att ni tycker att det är okej att jag tänker passa på nu. Kära mamma och pappa, Renny och Zoe, med era respektive familjer och världens finaste lilla Samson. Tack. Tack för att ni alltid har trott på mig. Alltid har stöttat mig oavsett vad. Och för att ni alltid har funnits där för mig. Tack för att ni är de ni är och för att ni älskar mig för den jag är. Och tack du lilla tjej som vågade drömma och följa dina drömmar trots att de kanske inte alltid blev som du tänkt dig. Jag sitter på en riktig radiostation idag och har fått göra ett eget program i direktsändning. Och sist men inte minst vill jag tacka er lyssnare. Ni som har följt mig länge och stöttat mig och min musik. Och ni som just en liten stund sedan råkade slå på radion. Tack för att jag fick dela en liten stund med er denna lördag, annandag jul. Hej då! Jag ska bara se hur långt det gick kvar till slutet så att jag kommer tillbaka igen. Nästa gång jag stänger upp ska jag inte säga att jag kommer tillbaka igen för att det gör jag. Ja, nu är jag tillbaka igen. Jag vet, jag har spolat tillbaka många gånger så att nu har jag spolat tillbaka igen. Hej! Nu är jag tillbaka igen. Jag heter Sara, men den här gången är jag 28 år. Den sista sången jag tänkte spela för er är en sång från min första demo. Som 16-åring stod jag i min bästa vän Albins garderob där han hade byggt ett sångbås och spelade in min version av Jorden är ett litet rum, skriven av Eva Dahlgren. Med den och detta säger jag god fortsättning. Tack för att ni lyssnade. Och hej då. Och jag undrar så ibland om jag levt mitt liv någon annanstans.